Tjänare, Stefan här. Ja, nu är det äntligen dags för nästa film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Ett företag som förutom att hålla reservdelar och utrustning till såna här äldre fina klenoder även håller det till modernare lantbrukstraktorer och entreprenadmaskiner. Och vad ska vi då titta på i den här filmen? Jo, idag så ska vi kolla på hur man renoverar en vattenpump på ett klokt sätt. Ja, när man talar om vattenpumpar så finns det ju väldigt mycket olika vattenpumpar. Men där grundkonstruktionen ofta är densamma. Bredvid mig här så har jag en vattenpump som tillhör Volvo D42. En motor som bland annat sitter i BMW 650. Och den här ska få agera föremål för dagens film. Vi har ju då ett gjutjärnshus här. Och inuti det så sitter det lite rörliga delar. I form av en axel som sticker ut lite här. Axeln är lagrad på två ställen med tätare kullager. Och sen har vi ett skovelhjul, det som pumpar runt kylvätska i motorn. Och sist så har vi då en tätning. Och det här att man väljer att renovera en pump, det är ju ofta för att de inte håller tätt. Men det finns ju även andra anledningar. Ibland blir ju lagren dålig så de börjar skramla. Och själv har jag varit med om att axeln går av. Eller att skovelhjulet, som även kallas för impeller, lossnar. Och då ser det ut att snurra så fint och allting, men det händer ju ingenting inne i. Men om man tittar på själva pumphuset så är det ju väldigt ofta att det inte är något större fel på det. Det räcker med en rejäl rengöring. Så kan man byta delar inne i. Och då finns det ju hela satser att köpa då. Och så kan man även köpa lösa delar. Och det där har ju att göra med lite hur dåligt det är det som sitter där. Men innan man börjar plocka isär pumpen så ska man ta lite mått. Så fort att du har tagit löst den från traktorn och gjort rent lite försiktigt så ska man försöka mäta ut vart skovelhjulet sitter i förhållande till den plana ytan, då, tätningsyta. Och sedan du har tagit bort remskivan, mer eller mindre lyckat, ibland kan ju det vara riktigt besvärligt. Då är det väldigt viktigt att man tar mått på axelns placering. Och det kan man göra på olika sätt. En sån här stållinjal är väldigt bra. Och då ser jag här att det står 24 mm. Och personligen så brukar jag skriva ner det på ett anteckningsblock som man inte slarvar bort. Nämligen ovansida på handen. De kan se förskräcklig ut ibland. Men jag har ju inte slarvat bort det jag skriver ner. Ser ni? 24. Nu har vi axelns placering här. Och sen man har skrivit ner den, då kan man slakta bort det här. Då. Och då pressar man ju ur den befintliga axeln. Tar bort den gamla tätningen. Sätter in nya lager. Och så sätter man tillbaka den nya axeln på samma ställe. Och som jag sagt tidigare, för att ni ska slippa vänta så har jag ju gjort det här nu på den här pumpen. För just det här med att byta lager och axel och så, det brukar ju för det mesta gå bra. Men när man kommer in på tätningar, det är där det kan bli lite galet ibland. Just för att det finns olika modeller. Så nu ska vi ta en närbild på tätningarna där vi tittar på de olika modellerna och hur de fungerar som. Generellt
så finns det tre typer av tätningar. Och de ska vi kolla på nu. I bild framför er så har vi en kolringstätning. Och den fungerar på så vis att kolringen längst fram här, som är fjäderbelastad, tätar direkt mot den här släta ytan på impellern. Sedan har vi en variant av det här, där man har gjort en försänkning i skovelhjulet. Och där trycker man fast en teflonring som kolringen går mot. Utöver de här två varianterna så har vi även någonting som kallas för kassettätning. Och en kassettätning ser ut så här. Och den tätar inte mot skovelhjulet, utan den tätar mot axeln. Ja, där hade vi då de olika typerna utav tätning. Och det här, det är någonting som har kommit under resans gång. Så har man en riktig gammal traktor, då är det med största sannolikhet att det sitter en kolringstätning i den, som tätar mot skovelhjulet. Och hur är det då? Byter man bara tätningen? Ja, med lite tur. För det gäller ju att kolla så att tätningsytan på skovelhjulet är bra. Ett annat alternativ, det är att man sätter in en kassettätning. Men då den tätar mot axeln, så är det viktigt att man har rätt axeldiameter. Så har du koll på den, då kan du få till det bra. De här finns till 15 och till 16 mm pumpaxel. Och montagemässigt, vad bör man tänka på? Om vi börjar då med kolringstätningen. Vad gäller bägge förresten, så ska de ju sitta då i säte på pumpen. Och det är en kant här som ska skjutas hela vägen mot nu då. Och jag kan verkligen rekommendera att man köper det här monteringsverktyget. För då får du ett korrekt montage av tätningen. Och slipper göra om det. Det har jag gjort. Väldigt onödigt. Gjort om alltså. Jo, då pressar man i tätningen ända i botten tills den sitter där den ska. Så den sitter rakt. För då fungerar den ju rätt då. Och vad gäller kolringstätningen, så om vi tittar mot axeln här, så löper ju den väldigt fint. Så där är inte så mycket att oroa sig för. Om du däremot väljer att montera en kassettätning, eller att det är det du ska ha i den pump du har på traktorn, oavsett, så är det väldigt viktigt att det blir rätt. Då är det ännu viktigare att använda monteringsverktyget. För som jag visade tidigare, så är det här en tätning som också går att komprimera lite. Och när du använder verktyget, då får du rätt komprimering av fjädern i tätningen, så att den fungerar som den ska sen. Den här tätningen har ju en midja i sig, så den går trögt på axeln. Vilket gör det att det är av yttersta vikt att axeln står still när man pressar i tätningen. Och när du väl har gjort det, och det gör man ju lättast genom att lägga distanser här. Ni kommer ihåg va? 24 mm. Då lägger man distanser där så att både pumphuset och axeln hålls emot. Så pressar man i tätningen där.
Det här är lite trångt inne i pumpen här, så jag har redan gjort det här. Tätningen sitter här inne nu. Men det man måste tänka på sen, det är att det är lika viktigt nu med bibehållet läge. För att om du får en förskjutning i axeln, då förstör du tätningen. En korrekt monterad tätning kommer att fungera väldigt länge. Men om du skjuter axeln åt något håll, då går tätningen sönder. Och då får man mycket extra arbete. Och ofta märker man inte det förrän att man har monterat pumpen. Och då blir det väldigt tråkigt. Så det vi ska göra nu, det är att vi ska montera skovelhjulet först på pumpen. Och sen ska vi montera remskiva. Ja, då är det dags att lägga dit distanserna. Och nu har jag ju samma tryck på både halsen här på pumphuset och på axeln. Och då vänder vi upp och ner på det här kalaset. Och så gjorde jag så här för att visa att man behöver ingen avancerad verkstadspress. Det duger gott att snickra ihop någonting och så tar man en domkraft. Och då har vi ju skovelhjulet. Och när man monterar det, en del, det här har ju då en stopp inne i. Så det är bara att skjuta till stopp nu. Alla har ju inte det. Och det är ju det man måste kontrollera då innan man plockar isär. Och även under tiden man monterar. Så man inte råkar skjuta det för långt. Och så kan jag passa på att berätta att de här tätningarna går ju att köpa lös. Man behöver inte köpa en renoveringssats. Och är det som man väljer att bygga om en äldre pump med hjälp av en kassetttätning, så ska man ta hänsyn till att den tar lite mer plats när man bygger in den. Så det får man ha lite koll på. Nu knakar det lite lämpligt i trä här. Så då är det nog färdigt, tror jag. Så där. Nu sitter ju impellern här. Och nu är det dags att montera remskiva. Men innan det så kan man ju kontrollmäta. Jajamensan. 24 mm. Axeln har inte rört sig än. Och det ska den inte göra nu heller, tänkte jag. Nu ligger ju impellern strax innanför tätningsytan. Så nu ska jag leta reda på någonting annat som stämmer bra. Och så monterar vi remskivan. Så där. Här har vi då en vattenpump som är färdig att monteras. Men innan det tycker jag vi ska måla den. Det är ju mycket roligare då. Här står jag nu med en nymålad pump. Med ny axel, nya lager, ny tätning och nytt skovelhjul. Nu återstår bara att montera den här. Sen kommer den här att gå i många år. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses vidare i nästa film. Hej med er.